den där lilla kojan du pratar om. Ja. Den där lilla min. Nej, det är skithus är det. Nej, skit. Det är skithus. Här är kojan. Ja, titta. Det var en törbulle. Ja. Doppa nu te. Gud vad tör han var. Ja, det har jag också. Och jättegod bulle. Jättegod bulle. Idag då? Och det är där vi är kolmil och bilspår. Efter järnbrästen, början på järnbrästen vägen. Ja, är kolmila kvar då liksom? Nej, de gör en varje år. Aha. Men det är en koja där. Oj, jävlar! Räseföraren. Det är en tomatlåda. Jag accelererar bakåt. Ja. Jag skyller på det. När man är lite med och då kan jag gå. Jag försöker tänka mig för. Det är sån där vindskydd alltså. Nej. Koja. Det är en riktig kola koja. Så kolan har till att vara säck och kola och koja. Öppen spis och ljus och böcker och sitsar och. Vad mysigt. Sitsar och. Ja, med, det är mysig koja. Ja, med stekpanna så jag har falukorv och vita bönor som jag kan göra. Ja, vi kan, ja, vi är med. Vi kan göra eld utanför och slippa över ta några risker. Att man eldar upp kojan. Har du sett filmen om Blaxo som jag gjorde? Nej. Har inte Mats visat den? Nej. Jag har gjort en film. Nej, men jag gjorde en film om Blaxo när vi var där i höstas. Du, jag och Mats. Ja, när du grillar korv. Ja, och så åkte vi till Julingvallen sen. Ja, det är något jag sett det. Nej, jag gjorde klart den här om dagen. Du får lära dig data du och så får du, kan du titta på film. Ja, det sög. Det gick bra. Ja, inte hinner det smälta upp tills vi ska hem. Men vi ska inte lappa där då. Ja. Men det här är ju flera dagar innan det här blir okörbart. Ja, men det var väldigt svårt att fastna där. Ja. Man är så små djur. Lösa. Och blod. Ja. Inte bara vara naturnörd. Nej. Det krävs lite vågade grejer då. Ja. Jag sa just det. Man, ena dagen då är det bösväder. Ja. Och så sitter man och väntar ut det här vädret liksom. Jag var uppe på Sisselboberg. Ja. Det var ju fantastiskt idag då. Det är ju dagen nästan, det blåser lite grann. Snacka om bortskämd liksom, att det här ska vara mycket blåst liksom, det här lilla. Mm. Du, ja. Lika rutsäckar han. Åh, där är min. Jag tror ju, ja. Mm. Tänkte ni äta nu? Nej, jag tar bara en kaffe. Hemskt, men alltså vi kan väl åka smart nog till Kolakojan. Ja, vi kan vi göra karvbit nu då bara. Ja, då är fint. Det, den, där är det fint. Det är bättre att sitta där och äta. Ja, och då är det inte. Nej, du kan äta. Nej, men jag gör riktig mat där. Det blir trevligare. Vi ska elda där. Ja, det blir trevligare. Ta en karvbit nu då. Den goda.
Ja, det är väl mera fett och kött. Ja. Finland tror att det är mera fett i. Har du ingen kniven där? Ja, min det är jag. Jag sa det till pappa, hitta den här har jag sällan använt. Jag fick någon Nisse Wigren. Det var inte dåligt. Nej, han har säkert köpt den i Åre, tror inte. Eller uppe i Flatru eller något sånt där. Det passar bra till jackan, hatten och kåsan och alltihop. Jag tror han har köpt den uppe i Åre eller något sånt där när han var där. Han var ju mycket där med mormor han ju. Hollandsgården. Ja, den matchar verkligen. Vill du ha het vatten på det? Jo, tack. Det finns het vatten. Mycket, mycket het vatten. Jag var en törbulle. Ja. Doppa nu i te. Måste doppa nu i te. Gud vad tör han var. Ta lite blött till. Inget illa ment. Nej, jag trodde. Jag kan ta havrekaka sen. Ja, det har jag gått. Och jättegod bull. Jättegod bull. Det måste vara någon som har glömt bort gästen eller någonting. Nej, det smör kanske. Socker, smör. Ja, inget illa med, men det var nog den töraste och äckligaste bull jag äter på hemskt, hemskt länge. Han har legat plastbåten. Det kan länge. Inte vara mammas bullar. Nej. Måste vara någon annan. Jag har sagt till en om du gör så små bullar och torra små bullar. Hon har sagt till, gör dem lite större, torkar dem inte i sig. Nej. Och då säljer de där töra bullarna på? Nej, säljer inte. Ja, men man kan inte sälja sådana här bullar på ett kafé. Nej. Får de ju... Nej. Då går de med konkurs. Nej, de här kanske jag har tagit reda på. Ja. De ligger så länge. Ja. Här har vi en blötare bulle. Och en härlig trollskog här. Riktigt, riktigt trollsk. Det måste ju vara ett bäcke rinner till kvarnen, va? Ja, det är ju. Du kan komma till kvarnen sidan kraftledningen och sen går du där vi gick vid bilen. Va? Det är därför man byggt den här tunneln. Ja, han körde inte fast då. Nej. Vart ska vi nu då? Nu ska vi ta in på en lappkål. Åh! Åh, du skrämmer mig igen. Gud i himmelrike, vilka U-svängar. Ja, men man måste tänka. Vart är vi nu då? Är vi på väg mot Ilsbo nu? Nu är vi på väg mot Ilsbo. Ilsbo kyrka, ja. Nu kommer vi in i Ilsbo. Svänger vi järnblästvägen här. Järnblästvägen? Järnblästvägen, liksom. Ja. Nu kan du... Det blir väl en skylt brått igenom här som det står järnblästvägen. Nyvallen, kan man komma till din kyrka. Där har du en skylt, järnblästen stod det. Stod den skylt där? Vad känner man korsar den här vägen? Då kommer man till? Ja, här har jag köpt mot Elsåga en gång, Ilsbo. Jo, men vägen, vart slutar den här vägen då? Ja. Vart kommer man fram? Ja, norrdelen. Du kan köra ner på flera ställen. Ilsbo Tools. Jag har inte hunnit töa så mycket här. Det är bra, eller? Och här var det kalhyggen, du? Ja, järnblästen, eller... Vad är kolvida här uppe, kojan? Jo, men här var väldiga ja. Kalhyggen. Och jag såg att solen skiner här, då, sa jag. Man får backa hit om vi inte kan parkera.
där lilla kojan du pratar om. Ja. Den där lilla min. Nej, det är skithus är det. Nej, skit. Det är skithus. Här är kojan. Ja, titta. Man kan göra det där, ja. Ja, det kan du göra. Parkering. Så här är det när man är ute i skogen och åker, då måste man göra parkeringar ibland. Kom en lastbil förbi och... Ja. Helt otroligt. Kanske kunna stanna, men det är bra. Bara inte... Jaha. Men det är inte något mjukt här, så behöver inte vara rädd. Det var hårt. Det är inget dike. Det är någon skylt där. Ja, nu har vi kommit till en riktigt klassisk kolarkoja här. Med lite... En liten stuga. Kolets historia. Träkol har i 3000 år behövts för järnframställningen. I Norden började järnåldern 600 år före Kristus. Är det en kolarkoja här då? Men vad betyder kolar? Alltså bodde de här eller? Men vad dum jag är. Vad mysigt det var här. Gästbok. Ska vi skriva naturnördarna här då? Ja, kanske. Svårt att vara vänsterhänt. Det är jättemysigt här om det är kallt ute. Då kan man sitta inne här och fika om det går in. Naturnördar. Vad är det för datum? Men nu kan, jag kan inte skriva året 2020. 2003-09. Ja. Naturnördarna. Det är ett gjorde kolmila med någonting. Han förklarar ganska bra om man behöver titta på det. Eller jättelänge för att få fram det där. Rika tider det. Ja, men det blir mysigare att sitta ute i din där kölarkoja. Ja, men det är bra, ja. Akta hjärta, gubbe. Ja, vart är hon? Det var ju tur att du skottade. Jo, men för bilen, annars har inte hästen kommit förbi. Ja, men liksom, vad är hela den här byggnaden till då för? Det kommer genom vatten här då. Det är en plugg för vattnet där. Sätt in den igen då. Och så rinner vattnet ner här då, men då måste det vara någon funktion där då. Det är ett rör som går där i trä. Ett trärör liksom. Märkligt. Men vart... Det där röret måste ju komma från någonstans här uppe. Om man går till vägen där så kommer man närmare. Det är liksom i trä ju. Ja. Men det måste ju vara här då, vattnet härifrån. Någonstans här som vattnet rinner ner då. Ja. Töva, kanske när det...
när det töar och så fick de vatten. Vi ser om det är någon eld klar här. Kan vi göra lite mat? Det räcker nu, pappa. Kan vi ställa helt här? Vad var det då? Behöver du klyva någon? Behöver du klyva någon? Speciell teknik du har när du gör eld i varje fall. När du gör eld i banankartonger. Ja. Vart får du allt tag i alla bananlådorna då? Ja, det finns överallt det. De här är eftertraktade för folk som flyttar. Många som helst på hjälp till liv. Men du vet när folk flyttar. Ja. Så är de här kartongerna eftertraktade. Vill du ha vita bönor och korv? Då steker i olja där. Ja, jag kan ta korv. Ja då, det kan jag göra. Det är mycket vi är under här kommer fram nu. Åh, gud, jag gjorde en lite för högt upp i agenten. Här är det mycket fyrrum. Det var kolan milare du? Ja, det kan man säga. Att det är mycket kol. Nej, den gör de någonstans. Han har bullarna i... Jag gör det ordning nu. Det här är riktigt cowboymat. Utan diska min du då. Ja. Han är lite mycket granbarr och grejer. Då snurde man sig här i stund. En kall öl till det här nu hade ju varit gott. Ja. Är det snö? Kall snö? Kyrkor det går att ha bönor med det. Bönor? Bönor. Är det kyrkligt det? Ja, bönor. Hålla en bön. Vad dåligt. Fåga bönorna med sig. Är det Mats humor det? Det är kanske mormors humor. Är det det? Ja, kan det vara. Kommer man från mormor, det är humor. Ja.
Och korven ska stekas riktigt. Inte så att den bränns, men på nästan på gränsen att den blir bränd. Bara fort den blir brun. Men som du säger, att den koker och jättegod. Det fnas, ska vara fnasig. Ja. Men den ska inte vara vidbränd heller. Ja, den får lite. Ja, då får du skynda dig. Ta fram en kastrull. Eller vad säger jag? Halv minut. Då kan du få låna locket på den här. Här är ett tips då, pappa. När du ska ta bort någonting hett från spisen. När du är ute i skogen. Med lite snö. Du knyter näven med snö tills det gör ont i handen. Kan du bara ta bort den sen utan att bränna det? Men det var nu nytt. Man får inte vara dum med. Men nu heter det ju vita bönor om man heter. En bön på kyrkan är en bönor. Men det här jag äter nu är ju bönor. Bönor? Bönor? Om någon du ber så är det ju bönor. Men det vi äter nu är ju bönor. Men i Hälsingland så säger vi ju bönor. Vi säger ju, har ju den dialekten. Och sen säger man ju om kvinnor. Ja, bönor. Men det är bönor. Nej, det kommer ju böna. En böna och två bönor. Ja. Det är det. Och det är obrunnet där jag har med mig. Jag tror inte vi behöver göra. Jag ska göra kaffe, vad tänkte jag? Ja. Jag får mera det. Ja. Det är inte så mycket till mig. Har du meter i vänta. Nej, akta, du bränner dig! Gud, det är ju vrålhett här! Men bort med fingrarna! Visst är bra! Nu brinner det där då! Det är jätte... Det är en bit av bönor. Lägg på det där! Det där! Då brinner det! Säkert så har du mera vete än. Vitsippen och... Ja, blåsippen och vitsippen och mosippen. Allt, och så är fåglarna börjat på höras och korkasken börjat på spela rödhaken. Ja. Jö, jag tömde ju det snabbt kaffe. Ja. Eller, ofrivilligt är det säkert. Nej, alltihopa. Ja. Vänta, jag ska ta bort sol. Det beror ju något som kaffe nu. Ligger det där och kladdar det nu? Nej, kladdar vill jag också så att det inte kladdar. Torrt, det var torrt. Hör du pyser till om någon pratar med sig? Jo. 2020 är mars. 9 mars. 9 mars. Ja. Det är uppe i Järnbläst. Ja, så är det. Nej, sump. Det är mat. Nej, vad är det med folk då som knyter på sig som man inte får upp så? Knyter man tar upp då? Nej, jag vet inte varför de gör så. Nej. Det vet jag inte. Jag vet inte hur gammal de där är, men de har legat på sig ett år. Nej. Men han gick det? Ja. Han var kortare bilen, säger han. Ja, det var han. Vi får se när det kommer en bil. Ja, men de har såna här kolmil här då på sommaren. Ja. Och så har de någon festlighet här då. Det är jippodag. Ja, men då måste vi leta upp det och åka hit i sommar och filma det här då. Ja, det är juni någon gång, tror jag. Man får åka hit då. Man kan
höra med Lilian som känner vad är dit då? Vad jag känner. Men det måste ju finnas någon förening man kan googla på internet. Hon är från Ilsbo. Hon vet det precis. Jaha, men ska vi se om vi tar oss hemåt då? Ja. Vad sa du? Vi går med bilen en gång. Ja. Ja, det har varit en trevlig dag. Ja, vi kan lägga på lite snö. Tack för idag. Tack för idag.